Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi ha någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att ni ska få se säsongens första turnering. Eller nu sa jag fel, jag menar årets första turnering. Alltså det första turneringen 2024 som jag kör tillsammans med Noob Erik. Det är Zero Build, det är Duo, det är svettigt content. Men gillar ni sån här content så dra gärna en tumme upp, subscribe på kanalen om ni inte gjort det. Och använd gärna Creator Code Kebab i shoppen om ni vill supporta mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej, Nubek, då kör vi då. Ja. Turnering, är du taggad? Såklart. Du vet att kvalar vi inte denna gången så kommer vi aldrig mer spela turneringen tillsammans. Vad gör du då? Ja, nu du bestämmer. Nej, kom igen nu. Bestäm du. Ja, men... Ja, du bestämde så. Ja, ska du, kommer du dra berget där eller kommer du dö där? Ja, jag drar berget. Vi är helt själva då. Men nej, det är en bakom dig, men han, de drar ditåt. Typ. Känns som att jag måste switch chili på fingrarna. Ja, vi borde bara gå för Peter så fort vi kan. Nice. Men du, tror du shotgunen? Ja. Vill du byta? Men du kör väl, vet du, auto väl, eller? Auto? Har du någonsin sett mig köra auto? Nej, jag vet inte. Det är klart som fan, jag har inte kört auto. Nej, det är det värsta jag har hört. Du tror jag kör auto? Nej då, säg inte att det är folk här nu. Där. Wending. Oh, wow. Matteo, första. Pusha ner. Är du med? Ja. Jag tar höger, du tar vänster, är du med? Ja. Pusha inte in nu, utan bara chilla lite. De är på taket så du vet. De är över mig här. Du är själva inne nu så du vet. Ja, jag kommer ut. Ja, öppna taket, är du med? Ja. De sitter längst bak här. Han andra sitter in och kryper. Ja. Död. Ja. Jag kan hålla medkit. Jag lägger denna på oss. Ja, jag har full. Här är grappler till dig. Jag har. De skjuter fortfarande på mig. Rakt i facet på en. Ja, jag tar sista den. Är där nere. Är du med och pusha eller jag med? Ja. Jag ser han. Tackla. Ja, jag hoppar upp på taket. Jag är cracked. Han är cracked. Snyggt. Ta medaljong, ta medaljong. Ja, har du white till? Ja, med. Jag tar upp deras loot så länge här. Alltså, jag kan inte aima med en pistol dit. Alltså, det är omöjligt. Där är de. Där är en till. De har 10 på en. Det är ett nytt lag som du vet. Ett helt nytt lag var det där. Cracked. En av dem är cracked. Ja. Vad är det andra laget då? Det andra laget är i zon fortfarande tror jag. Ska vi gå för dem eller inte? Oh shit. Akka där uppe. Är det zonen som är här borta eller? Ja, vår nästa zon ja. Tror du nästa? Ja, men... Alltså, så om vi går upp där kommer... har vi bästa posten då typ. Ja, ska vi göra det? Ja. Och kasta en banker eller? Ligger grass. Ska jag kasta en banker här eller? Vänta, vi kollar läget. Ja. Lägg en här, lägg en bra. Ska vi gå sönder trät eller? Nej, eller nej, det är bara skyddar det oss. Jag blev knockad där av någon. Kolla han bakom trädet där, Kebbe. Ja. Nej, ja, de drar nu för. Han är på looten där. Akta rygg. De har fight. Här är rygg. Rakt i facet! En av i trädet, Rätt i 8. Åh nej. Vad gör de? Död. Oh, han är low. Nice. Kolla ner här. Du har inga sniperskott va? Nej, tyvärr. Kolla, vi har nästa zon också typ. Oj. Vad har man för aim egentligen? 40 på en. Han är typ cracked. Jag bör kolla nu. Tänk smart nu när vi ska rotera in. För vi ser ju nästa zon. Ja. Nästa zon är där borta, så ska vi försöka dra så mycket höger vi kan dit, eller? Ja. Ja, följer du efter mig då när jag grapplar? Ja. Ja, jag grapplar på taket, tar fram med bam. Eller jag stannar på taket, stannar på taket. Här är vi helt öppna. Nej, för ingen kommer i rygg. Så ja. Chilla. Kommer till dig. Jag dör. Nej, chilla. Stopp. Chilla. Jag beskjuter typ alla lag. Det är chill. Det är chill, jag ligger död. Jaha, oh wow. Alltså det där huset har så mycket hål. Det jag menar när vi landar på det taket, där står vi helt öppna. Ja men vet du, där är folk. Han är fler. Fick han. Nice. Där fick han. Du har medkit. Hallå. Ja. Du har suttit kvar där meddat. Du satt helt själv i bunkern. Ja, det gör mot en duo. Jag bara spelar här uppe.
Oh, wow. Jag hade ingen kyl där alltså. Bra game. Alltså det där var så jävla typiskt alltså. Alltså det där husplayet var riktigt dåligt. Men vi satt helt safe där ifall, vad heter det? Och sen blev du taggad. Jag vet fan inte hur de sköt dig eller vart de sköt dig ifrån. Folk skjuter vid berget så du vet du. Åh, han sitter AFK här! Knock! Är båda då? Jag vet inte, han satt AFK här. Han rörde sig inte när jag sköt honom. Tillsammans. Det var han. Alltså va? Jag fattar ingenting. Hör dem? Nej, jag tror hans team är typ har dragit. Jag tyckte jag hade footsteps här någonstans i något hus här. Här, högst upp på mig. Kom on, han kom är cracked. On. Han är solo. Här. Det är hans mate, han vi var på innan. Ja, är du med så grapplar vi upp på honom. Han är cracked. Ja. Minus 100. Död. Oh my god. Nej, två medkits. Jag poppar ett. Jag antar du hade. Ja, jag har sex stycken meds. Ja, du kan ta ett här. Du kan poppa det. Jag kastar in det där så länge. Så, ja. Nice. Rakt i facet! Gå för snyggt. Nu behöver vi gå snart. Ja. Han är det är två. I banken. 110 på en. Vi pushar dem. En knock. Död. Bra. Snyggt. Akta, banker höger eller han siktar på dig, han sniper. Ja. Oh, vänta, va? Ja, jag ser han. Han sitter i väderkvarnen. Han är solo. Nej, det är två. Du klarar det. De kommer. Alltså, va? What the hell? Ja. Jag fattar ingenting. Ja. Är vi fan att en kottes landar här i alla fall? Jo, de är exakt bakom oss. En team är jättelångt bak. Ja, jag ser. Jag landar här nere med de här. Du behöver inte landa här. Båda de är på mitt hus. På ditt hus. Av alla platser du kunde landa på så landade du på deras hus. Det var de som landade vid mig. Alltså, men Erik. Det är chill. Jag drog. Men what the hell, jag landade på en balkong. Det var till och med du som sa vad de var till mig. Att de var precis bakom oss. Ja, men jag tror de skulle gå för ett ledigt hus. Men det är chill. Klart att de går för dig när de ser att du är sol. Nej, what the hell. Håller du ovan för mig? Nej, eller ja. Fast jag sitter jätteöppet så. De är cracked på allihopa. Jag behöver med. Ja. En död. Snyggt. Ska jag gå över dem eller? Ja, är du redo? Killa. Måste gå nu, ja, är du redo? Ja, gå. Han rättar. Han är cracked. 82 vit. Eller 82 cracked menar jag. Snyggt. Här, ta Peter shotgun där. Så ja. Det finns grappler ifall du behöver. MVP! Det var ju bra execution. Ja. Kom in från varsitt håll. Chillade, lät dem gå ner i fällan i Peter. Kunde ju inte ha blivit bättre. Vad håller du nu för grejer? Jag håller ju två fetingar. Rakt framför oss. Ja. Rakt i facet! Snyggt. Är du med? Ja. Hans teammate drar. Akta rygg. Nej, det var du som sköt. Du fan alltså. Den här sniper-kebaben är ju helt jäkla insane. Han ligger med. Där folk, de har fight vid busken där på min mark. Så att vi inte springer. Oh, wow, de sniper mot mig. Nej, det var jag. Eller, vänta, för mig fick jag ett skott rätt förbi mig. Kanske en bugg då att ditt skott flög. Akta buske. Inga där, vi är inte inne här. Nej, jag vet, men jag tänker vad fan vi ska. Jag kollar rygg så ingen kommer nu bara. Vi borde tekniskt sett bara gå dit så vi är liksom, eller här. Ja, en buske där uppe, men den lär ju vara tagen. Ja. Vi borde bara springa över vattnet här nu. Här. Chilla nu och kolla zonen. Ja, du ser jag där uppe. Det är medaljong där, precis ovanför oss. Det är lite safe här. Ja, men det är medaljong ovanför. Hur drar vi då? Du har ju bankers, så du måste gå först. Ja, men vilket håll har vi tänkt? Ska vi dra vänster runt eller rakt fram eller höger? Eller? Ja, men jag vet inte. Men kom igen, senaste gången vi körde så sa du, när vi utvärderade, då sa du ju såhär att jag alltid väljer de dåliga rotation-vägarna. Ja, och nu har du ju chansen att välja. Kolla nu, grejen var att vi såg folk här som var. Loot Island är ju till vänster, då kör vi höger då. Kom. Ja. Säg inte sen att jag... Gå på oss! Chilla. Släng ut. Kör. Chilla. Jag kastar igen. Chilla. Vi måste ta fighten nu. Har du med? Med har jag. Här, släng. Här. Chilla. Akta så du inte blir taggad. Jag dricker en big. De är i vår gamla bunker. Ska vi bara dra upp på berget här? Nej, vänta, vi tar han. Han är i vår gamla bunker. Men det är en han duo. Han sitter där i. Ja, jag vet. Men det är vi med. Han sitter i vår gamla bunker. Du har väl med? Ja, jag har två med. Nu. Jag behöver med. Jag behöver med. Ja, ta. Jag behöver vara fetingar med. Ja, chilla. Har du minis också? Nej. Okej, du kan dra då. Fan med. Nej, de sitter och håller oss. Ja, de. Ja, de gjorde det. Jag har stormsignesvarning, jag måste dra. Jag med. Så har du också stormsignesvarning? Ja. Alltså, vi har inga bankers kvar heller. Och här framme har folk kastat banker. Vi måste bara in. Då är jag inne. Jag poppar. Oh my god, vad stressigt. Jag har ingen medkit kvar, va? Jag har ingen healing kvar. De kommer vänster om oss. Ska vi skjuta eller? Ja, för fan. Jag har dratt. Ja. Jag var tvungen att dra. Ja, men jag har ingenting att skydda mig med eller.
där nu så inga folk sitter vid här. Jag tror jag hörde folk där inne så du vet. Ja, ja, jag vet. Vill du hålla? Det ligger en feting där ute på marken. Vart? Där. Det är inte värt att gå för de kommer skjuta mig där. Fan vad bra att vi överlevde det. De kommer nu. Nej, de roterar in. Kan gå in här om vi vill. Ja. Ta och chilla lite. Akta över. Buska hemma vid. Ja, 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 ja. Tag. Akta, de kommer upp på oss. Vad gör de? Chilla, de skjuter på berget på oss. Ja, det var någon som grappade upp mot taket. Nej, jag tror de typ, jag vet inte vad som hände. Ska jag gå först med sköld där eller? Ja. Folk kan stå banker där. Vi behöver grapp. Alltså, vi måste... Grappla bara in till någonting här nu. Fan, ska vi? Jag vet. Nej, inte, grappla på någonstans. Jag är min jävla sten här. Sämsta posten ever har jag. Alltså, ja, det kanske inte är så dålig. Ska jag komma till dig eller vad tänker du? Jag sitter bakom en sten här också nu. Ska jag komma till dig eller? Jag gör det. Jag skjuter mot dem. Ja, men dit behöver jag inte komma. Nej. Vi måste ta oss in på något sätt. Frågan är om vi ska ta dem här. Nu när de kommer att grappla. Jag har inget jättebra aim med eftersom jag har bara pistolen. Nu drar de. Men... De har rätt. Vi kan gå efter dem eller gå vår egna väg. Alltså vi vill typ inte gå efter dem för de kommer hålla oss och aima sönder oss. Och här uppe vet jag inte heller hur det blir. Vi har ju en någon jäkla medaljong här. Här! Han är solo! De har 10. Död. Kolla loot fort. Jag tar med. Ska jag hålla jag håller med. Jag håller med. Går vi denna vägen då? Ja. Vi slickar stormen bara. Chilla med dina grapplers. Ja, ja. Gå med till höger bara. Ja, och vänster. De slänger en grappler. Eller de slängde precis, de bytte användare på den. Ja, där är folk säkert. Ska du komma upp här? De är precis fram, jämt oss här. Skjut ja. Inte, skjut inte, skjut inte. Nej, de är i banken nu Kebbe. Ja. Ska vi försöka... 110, ner, eller? 110. Push eller? Pusha, ja gör det. Nej. Åh, vad. Sista här bakom dig. Oh wow. Oh my god, de går. Synd. Ska vi är de på taket fortfarande? Ja, en är på taket. Ska jag försöka gå runt dem här och försöka skjuta dem? Ja, men dö inte. Nej, jag grappler. Då får du göra det jäkligt försiktigt. Inte så du riskerar att de ser dig och sen dör du. Nej. Alltså, är du säker på att de är på taket, eller? Ja, en var på taket. Vad en annan är, det vet jag inte. Ska vi grappla upp på taket då? Ja, visst. Är du med? De skjuter Peter nu. Ja, kom upp. En är på taket, en är på taket, den andra tar Peter. Ja, vi går upp på taket då. Jag kommer nedanför nu. Jag grapplar upp på andra taket på vid. Ja, är du med? Ja. Han är här. Ja, chilla. Jag kommer upp nu. Han är i 2 HP. 25 vit. Knock. Snyggt. Hans teammate är här nere någonstans. Haha. Chilla. Ja, snyggt. Har han dödat Peter eller? Nej. Jag vet inte. Han lever här någonstans. Jag går och tar hans loot. Ja, det är ingen shot eller Rambo. Det är Peter då. Jag har blå heavy om du vill ha. Eller auto. Nej, jag har lila. Jag har testat game med den här dumma auton. Jag är rädd för att bli headshot sniper där någon. Ja, det är inte nu, Birk. Ska jag komma till det, eller? Ska vi gå sönder taket och kolla om de är där inne eller? Så jag har hållit koll på fönstren. Jag har inte sett någonting. Nej, men jag hörde fotsteg. Det var det enda jag hörde. Det kan inte vara någon bot där. Såg du fotsteg på din sån eller hörde du? Ja, jag såg och hörde. Ja, och så hörde jag att någon mantlade. Först man hörde. Ja. Ska jag grappla dit och hugga sönder taket eller? Är det värt? Det kan vara en solo, men det kan också vara en duo. Jag grapplar hit och chillar. Bara kolla så ifall jag har fler fotsteg. Jag hugger sönder taket här så du också kan se. Oh, wow, det blir så där. Här, han drar. Vadå? Vad? Jag vet inte. Han hoppar ner någonstans hörde jag. Men jag håller denna sidan någon så du vet. Gå inte in nu så att du hamnar liksom... Det var någon som hoppar ner någonstans. Alltså de sitter ju här inne och trycker någonstans. Kan man inte spraya sönder? Jag hör dem. Är det två eller? Det vet jag inte. Okej, där nere sitter de. De kan ju smyga där och sen gå bakom dig så du vet. Så de kommer ut på andra sidan. Jag vet, men... Oh shit, jag ramlade ner. Oh my. Okej, jag hör dem. Alltså, jag såg. Chilla. Det är nu du som behöver chilla. Ja, jag vet. Any cracked? Jag tror bara en solo. Den du. Varför kommer du inte någon fönster? Fan, vi får rädda för att gå på dem. Ja, men vi ser ju inte dem. De kommer sitta i någon vinkel där de har övertag, såklart. Ja. Så går vi in där och vi går in helt blinda så kommer vi inte... Vi behöver ju typ lokalisera dem och sen... Du skulle ju ha sett dem dra hit. Det de kan göra det att de sitter här inne kanske. Där. Det är väl ett hål in. Jag hör ju dem. Nu. De steppar. Alltså de sitter nu där inne. Vart? Längst under. Jag vet inte. Men det är liksom... Här. Det är ett hål in där inne. Här.
De steppar typ här någonstans. Vänta, jag hämtar EMP granits. Men stormen kommer nu. De måste dra upp. Alltså det här börjar bli för mycket. Jag tror de springer mot torget typ. Eller så är de kvar vid huset. Alltså vad är det här för... Vi sitter liksom och fegar dem här. Ja, vi vill ju inte göra någonting dumt nu. Nej. Där! Han sprang där under bron sprang han. Ja, nu går vi hit då. Ja, men de kanske försöker baita oss också. Fan, ska man baita oss? De har ju en jävla väg ut. Ja, det är sant. Håll du kvar där. Mm-hmm. Nu kommer stormen dock. Har du medkit? Ja, tre stycken. Ska jag börja gå in något eller? Gör det. Kan du sätta dig någonstans? Ja, men chilla, jag vill se vart de går. De sätter sig i en buske här. Jag såg bara en dock. Hans teammate vet jag. Hans teammate lever nog. Den busken på min mark så sitter den i. Kan vara två. Och då är du spraya. Ja, ska vi spraya sönder busken? Ja, 1, 2, 3. 25. Ja, båda är där. 25 på den andra. Det är helt sjukt. Akta andra sidan, Kebbe. Han är cracked. Akta, en är till vänt. 75. Han är cracked, andra skinnet också. En drar ut i storm. What? Gick båda ut i storm nu eller? Nej, hans teammate är här framme, han drar. Men Kebbe, du borde typ komma upp till mig för att jag är helt öppet här. Det är jättemånga här. Kom upp. Nej, jag måste droppa ner. De satt och hållde mig. Men de satt och hållde mig i en banker. Heta höll. Ja, men ska vi dra upp höger där och kanske ta ut en banker eller? Nej, vi går hit, kom. Jaha. Kommer. Gå ut upp där nu. Kom där ner. Nej, jag kommer. Varför grapplar du upp då? Ja, men för att du sa i busken där. I busken. Vi sitter dåligt till här då, Kappe. Nej, ingen ser oss här. Akta där på en mark. Vi sitter jäkligt bra här. Det är en duo där. De har fight. Akta snipe nu, Kappe. Ska vi kasta en banker eller i zonen? Ja, de la banker där uppe. Men de ser inte oss här va? Jag tycker vi bara sitter här och samlar poäng. Sen, det vi kan göra sen, det är att grappla upp och lägga banker där uppe. Okej? Okay? Men det är folk där uppe så du vet. Jag vet. Han grapplar ner nu, en Kebbe. Ja. Han är vid looten nu, han går upp till banken igen. Ja, men jag kommer aldrig träffa honom i där. Eller kanske, men vet du vad du ska göra här sen? Jag är med banker. Ja, men du ska ju först grappla sen banker. Ja. Zonen lär ju, vi lär ju kunna gå runda där kanske. Eller? Alltså, går inte zonen så? Den kommer backa lite. Vi måste typ gå nu, Kebbe, för nu kommer stormen. Ja, precis. Den kommer ju runda. Nej, kanske inte hela vägen. Du måste gå först för att du har ju bunkern. Men vi kan chilla här lite alltså. Du kan chilla lite, Erik. Jaha. Men ska vi... Alltså jag är rädd för de tittar mot oss ibland. Ja, lägg där. Välj vad du vill göra. Akta, Kebbe, de sitter och tittar på oss nu, tror jag. Vill du grappla fram där och ta bunkern? Ja, vi gör det med. Ja. Ja, de siktar på oss. Här kastar jag. Bra. Sitt här under nu så de inte skjuter dig där uppe. Nej, den är uppe, nej, inte där. Jag lite här. Vi får så mycket poäng nu så varje lag dör här nu. Close, under oss. Här på mig. Död. Åh, snyggt. Akta över oss här lite. Kan det vara någon uppe på berget till höger eller? Nej. I så fall, nej, att det är ganska öppet där. Hur många bunkers har vi kvar? Tre stycken. Ska vi försöka bara... Fan. Ska vi försöka grappla in och kasta där typ, eller? Ja. Eller ser det rent ut där marka, tror du? Död. Nyck. Går du först, du har bankersarna. Jag bara hänger med där, okej? Okay? Ja, kommer du? Japp. Jag kommer grappla. Här kastar jag. Jag springer upp i den, in här. Ja. Håll bak. Akta över oss, Kebbe. De kan snipa dig. Jag vet. Håll bak. Kan komma någon här smygandes? Där är det, akta. Ja, jag ser. Marklar. De kan komma här nere. Ja, de är bredvid oss nu. Exakt bredvid oss. Kolla där nu, Kebbe. Nu jag kommer kolla, de springa där. Bakom oss här, ifall de kommer. Han är cracked. Ah. Nej, fick någon annan? Nej, ja, någon annan fick han. Har du mycket A-ramma eller? Ja. Nej, inte så jättemycket. Nu är 160. Ja, men det är chill. Chill att vi sa. 110! Han har 1 HP! Nu vill du blocka mig. Ja. Du blockade sönder. Jag behöver med. Droppa med. Jag måste grappla, är du med? Ja, jag kommer. Stormen tar jättemycket. Ja. Jag grapplar bara in. Jag kommer. Kasta banker här. Jag kan dö. Har du en till med eller? Nej, jag har inget kvar. Okay. Typ för skillar. Vi är zon. Akta rygg, Kebbe, akta rygg. Trygg. De är i banken här. Se. Vi måste ut. Jag dör nu. Nej. Åh, oh, du har ingenting va? Jag har banken här. Vill du... 60. Knock. Gå för finish. Nej, fan. Jag såg inte att den kom därifrån. Jag var 1 HP. En är fortfarande här nere.
Han är bakom dig, bakom dig, bakom dig. Kom upp nu. Han har tagit mycket storm damage. Oh wow. Han, men 210 är bra. Oh my god. Alltså vad hände där?